I denna video så ska jag gå igenom hur man gör för att söka litteratur till sin uppsats som man skriver. Jag kommer gå igenom tre stycken olika sökstrategier. Och de här kommer vara giltiga för de flesta litteraturdatabaser som man använder sig av. Eftersom databaserna fungerar på ungefär samma sätt. Det som jag ska demonstrera är Scopus.com. Som är en av de största databaserna. Men samma sak som jag säger kommer gälla ungefär för Web of Science eller Web of Knowledge. Och Libris som är den svenska så att säga bibliotekskatalogen. Som har också ett liknande sätt som att söka litteratur på. När man söker litteratur så måste man veta vad det är för någonting som man söker efter. Och det vet vi ju i allmänhet sådär, att vi har en uppfattning om vad är det som vår uppsats handlar om, vad är det som vi är intresserade av att läsa mer om. Men det finns miljontals vetenskapliga artiklar där ute, det finns miljontals böcker skrivna och vissa områden är väldigt breda. Så det som man måste göra när man söker litteratur är att begränsa sig till precis det man vill ha. Så att söka i vetenskaplig litteratur och i dessa stora databaser är oftast en fråga om att få så få relevanta resultat som möjligt. Inte så många resultat som möjligt. Utan oftast så har man bara tid och resurser att läsa kanske 10 artiklar. Och då gäller det att hitta de här 10 artiklarna. Och det kan söksträngar och söksyntax hjälpa oss med. De viktigaste sakerna som man ska känna till när man söker i de här databaserna är några begrepp som kallas för booleanska operatorer. Och den allra vanligaste är AND. Och detta är någonting som man använder för att smalna av en sökning. Det låter lite kontraintuitivt, men om jag säger att jag vill söka på coronavirus och vaccin, då har jag smalnat av min sökning. Då handlar det inte längre om allt som har med coronavirus att göra, utan det handlar om ett fåtal artiklar eller en mindre del forskning som handlar både om coronavirus och vaccin. Så om jag skriver coronavirus och sedan vaccin efteråt, så får jag färre träffar. Men ibland så hamnar man i allt för smala situationer. Och då ska man använda sig av en annan sån här booleansk operator som heter OR. Och OR, eller, är någonting som breddar en sökning. Så här kan vi då tänka oss att vi är intresserade utav flera saker, flera olika typer utav virus. Så istället för att bara vara intresserade av coronaviruset så kanske vi är intresserade både av coronaviruset och svininfluensan. Och då använder vi oss av OR-operatorn, det vill säga jag vill ha artiklar som handlar om coronavirus eller svininfluensan. Det här blir ju mer artiklar. Sedan så kan det vara så att man vill ta bort någonting som man verkligen inte är intresserad av. Och då kan man använda sig av en tredje operator som heter AND. Not. Och detta är ett sätt att ta bort någonting specifikt i en sökning. Så vi kan tänka oss att vi är intresserade av coronavirus. Men vi är absolut inte intresserade av litteratur som handlar om vaccin. Då kan vi använda oss av AND NOT. Då säger vi till databasen, hämta alla artiklar om coronavirus, men inte AND NOT de som innehåller vaccin. De här tre sakerna är i princip det som man kan behöva. AND smalnar av, OR breddar, AND NOT exkluderar.
För två till saker som man egentligen måste känna till för att kunna använda sig av de här fullt ut är att när vi skriver och är intresserade av någonting som innehåller flera ord, till exempel sociala medier, då så måste vi använda oss av citattecken för att det inte ska bli två ord, sociala och medier, utan det ska vara bara begreppet sociala, och nu får jag flytta på den här lite, medier. Om man inte använder de här så tolkar de här databaserna det som att man vill ha artiklar som handlar både om sociala och medier. Och det är kanske inte det man vill när man har ett begrepp som är på det här sättet. Sen, någonting som gör att man kan använda de här ännu mer avancerat är användandet av parenteser. Och det är någonting som jag kommer visa sedan på datorn här borta om hur man använder sig av parenteser. Men det gör det möjligt att kombinera de här tre primära booleanska operatorerna. Men för att det här ska bli mer konkret och vi ska kunna använda detta så ska vi gå över till datorn och börja titta på hur det här går till i praktiken. Okej, så jag tänkte börja med att gå igenom Scopus som är en av de största databaserna. Så då går vi till scopus.com och då kommer vi till den här sidan. Observera att den här tjänsten är tillgänglig på universitet och bibliotek, och om man befinner sig hemma eller så måste man logga in med sitt studentkort för att få tillgång till de här databaserna. Annars kan man bara gå till ett universitet eller ett större bibliotek och så får man tillgång till den här tjänsten. Vi fortsätter som gäst här, vi behöver inget konto eller så utan vi kan börja använda oss av den här direkt. Det första som man kan observera är att den här sökningen sker i vissa fält i vetenskaplig litteratur. I artikelns titel, i artikelns abstract och i artikelns keywords eller nyckelord. Man kan söka på andra saker också om man vill, men detta är den vanligaste sökningen när man är intresserad av att få tag på specifik litteratur inom ett visst område. Så låt säga att vi är intresserade av sociala medier. Då kan vi bara söka på social media. Och inom citattecken för att det här inte ska tolkas som två olika ord. Och då får vi i det här fallet 74 000 träffar. Vi kan sortera dem på om vi vill ha den nyaste, den som är mest citerad, relevans. Vi kan sortera på författare och så vidare. Men först och främst så måste man se här att 74 000 dokument är alldeles för mycket för att någon människa överhuvudtaget ska kunna läsa. Därför måste vi börja smalna av våran sökning. Så då kan vi gå tillbaka här och säga att vi är intresserade av någonting mer specifikt. Och då använder vi oss av and-operatorn som ju förminskar antalet sökträffar. Så vi kanske är intresserade av sociala medier och ett specifikt sådant, Instagram. Då använder vi and-operatorn och då ser vi att vi får 1800 dokument bara. Avsevärt mycket mindre, från 73 000 till 1800, men fortfarande väldigt mycket. Vad man då kan göra är att, låt säga att man vill smalna av detta ytterligare, så kan man fortsätta att ha and-operatorer. Och till exempel vara intresserad av hur myndigheter, statlig kommunikation till exempel, sker. Då kan vi lägga till government till exempel. Och då får vi 53 dokument. Nu börjar vi närma oss någonting som blir mer hanterbart att skapa en översikt över. Någonting som blir mer läsbart. Vi kan börja titta lite vad vi får för resultat. Vi kan till exempel titta på vilken som är mest citerad utav de här 53 dokumenten, och då ser vi att den här artikeln har fått 11 citeringar och är publicerad i American Political Science Review. Den här kanske är intressant att läsa, men samtidigt så kan det också vara så att det finns andra saker som gör det mera intressant eller som gör vår sökning mera korrekt. Kanske var det så att
government blev för smalt här. Vi kanske också är intresserade av kommuner. Så då kan vi använda oss av de här parenteserna för att lägga till ett or-variabel här. Då lägger vi till att det kan vara, det ska vara sociala medier, det ska vara Instagram och det ska vara antingen government eller municipality. Då har vi använt oss av parenteserna för att stoppa in en booleansk operator i en annan booleansk operator. Och då ökar vi från bara från 53 till 55. Här inkluderas två till som här fick en träff på municipality. Men vi kan också tänka oss att vi lägger till vår official. Vi kan ha hur många sådana här som vi vill. Då ökar vi upp till 92 dokument. Så på det här sättet så kan vi använda de här and och or på ett sätt som då så att säga ökar antalet träffar, minskar antalet träffar beroende på var någonstans vi kan hitta en hanterbar mängd litteratur som vi kan börja skumma igenom och sedan läsa noggrannare och så vidare. Vi kan också då använda oss av den här and not. And not. Och säga att det är någonting här som vi verkligen inte är intresserade av. Till exempel Facebook. Artiklarna får inte innehålla Facebook. Och då har vi exkluderat ner här och tagit bort. Oj, nu står det visst Casebook där istället. Vi måste göra den här mer korrekt. And. Nej. Det var rätt. Så. Och då så har vi smalnat av sökningen ytterligare. Sen kan det också vara så att vi är intresserade av att hitta artiklar som är bara publicerade inom en viss tidsrymd. Ofta så vill man ha kanske nyare forskning och ta bort gammal forskning. Och då kan man, om man klickar på Advanced Search här, så kan man börja använda sig av olika. Här får man ett. Det finns ett mer avancerat syntax. Det finns ytterligare saker som vi kan använda oss för att söka av. Jag tänker bara ge ett exempel här och det är publiceringsår. Så säg att vi är intresserade av sociala medier, social media. Men vi är bara intresserade av forskning som har skett under de senaste åren här. Då kan vi lägga till pub year. Vi vill att publiceringsåret ska vara större än, fel håll, större än 2015. Så vi har väl forskning som har publiceringsår 2016 och fram till idag. Om vi söker då så ser vi här att våran, och så sorterar vi på den äldsta artikeln som vi har, är då alltså från 2016. Den nyaste artikeln är från 2020 i år alltså. Då har vi så att säga sagt att vi vill bara ha den här nyare forskningen. Men låt säga att vi är intresserade mera historiskt av det som vi söker på. Vi kanske vill ha och se var någonstans, hur forskade man förr i världen om detta. Eller förr i världen låter ju konstigt. Men hur har man historiskt angripit det här problemet? Så då går vi tillbaka till en avancerad sökning här. Och då kan vi säga så här, vi vill ha forskning om sociala medier som har ett publiceringsår som är mindre än, alltså är äldre än 2005 till exempel. Oj, inte 5005. 2005. Och så söker vi. Och då får vi 44 träffar. Som ni ser här så finns det här då, det här är ett sätt att hitta forskningen om sociala medier så som den såg ut tidigt. Och vi ska se vad den äldsta artikeln är ifrån. Där begreppet sociala medier nämns. 1941. Troligtvis handlar inte detta om sociala medier så som vi förstår det idag. På 40-talet så fanns inte Twitter, Facebook och så vidare. Så det finns begreppet sociala medier finns tidigare. Men det är troligtvis inte den träffen som vi är intresserade av. Utan kanske så hamnar vi någonstans i
här någonstans, 1991 här kanske, eller vad vi nu kan göra. Vi kan leta igenom de här. Här börjar vi närma oss 1998 till exempel. Troligtvis så har vi det moderna begreppet sociala medier här. Och det här kanske är intressant om man är ute efter att hitta tidig forskning om någonting. Om man vill jämföra tidig forskning och mera samtida forskning. Man kan också kombinera de här sökbegreppen. Man kan, om man vill ha ett visst utsnitt i tiden, så kan man säga den ska vara större än 2015, men och så lägger vi till and pub year som är mindre än 2018 till exempel. Då har vi ett visst spann av forskning. Jag är lite osäker på varför detta skulle vara relevant. Men då ser vi att den äldsta är från 2016, eftersom den var större än 2015. Och den nyaste är från 2017, alltså mindre än 2018 som vi specificerade. Och då har vi ett visst utsnitt här baserat på år. Det här är grundprinciperna, och de här grundprinciperna gäller för alla litteraturdatabaser. Om vi går till exempel till Libris, hb.se, men givetvis med en massa olika variationer de emellan. Så Libris då ser lite enklare ut, men bygger på samma sak. Så att om vi då är intresserade av sociala medier and myndigheter, så säger den då tips här. And är default operator och kan utelämnas. Så Libris funkar på så sätt att den har automatiskt det här and hela tiden. Men däremot så har den inte automatiskt or, om vi vill använda oss av den här operatorn. Och man kan också använda sig av sociala medier and not på samma sätt. Och då säger den and är default operator, vilket gör att just i Libris så kan vi bara skippa and, och så använder vi not för att exkludera någonting. Så här funkar nästan alla litteraturdatabaser. Vi använder oss av de booleanska operatorerna för att få fler träffar eller få färre träffar. Vi använder oss av de här verktygen på olika sätt för att hitta den mest relevanta litteraturen som vi är intresserade av. Och här finns det inte så mycket rätt och fel. För när vi väl har fått fram resultaten så måste vi ändå göra en bedömning baserat på vad som står i artiklarna. Men detta är så att säga en genväg för att snabbare hitta rätt och relevanta artiklar. Men sen så kommer man till en punkt när man faktiskt måste läsa och tänka och reflektera över vad som står i dem.